Då säger jag hej och välkomna till det tredje programmet i Tala till punkt med Sven Melander. En direktsändning på Facebook där vi träffar partiledarna för alla de 8 riksdagspartierna. Vår tanke är att försöka ge en rättvisande bild av respektive parti, var de står i olika frågor och vad de vill. Och kanske också ge en liten glimt av människan bakom partiledarrollen. Bakgrund, drivkrafter, drömmar och visioner. Och det är så att ni har någon kommentar eller någon fråga under programmets gång, så får ni gärna skriva i kommentarsfältet. Och kvällens gäst, det är faktiskt den partiledare som har suttit längst av våra nuvarande partiledare. Sverigedemokraten Jimmy Åkesson. Han får en applåd, tycker jag. Och ni som följer det här via datorn eller mobiltelefonen, ni kan väl trycka på lämplig knapp och skicka iväg ett hjärta om ni känner för det. Välkommen Jimmy. Tack. Du är född i Skåne, men dina föräldrar skildes när du bara var 4 år. Och du flyttar med din mor till Blekinge. Vad är du egentligen? Är du skåning eller bleking? Det beror lite på vem som frågar. Ja, det är jag som frågar. Om en skåning frågar så är jag etnisk skåning som sen flydde till Blekinge. Nej, i ärlighetens namn, jag är så född i Valje. Så här 100 meter på fel eller rätt sida gränsen, beroende på vem man pratar med. Vilken sida ligger Valje på? Skånes sida? Det är Skånes sida. Ja, sen det, flyttade jag då till tätorten som är Sölvesborg och som ligger på andra sidan. Så att jag är född i Skåne men uppväxt i Blekinge då, även om det är knappt. Man kan säga att du har fått den bästa av 2 världar. Ja, det kan man säga. Lycklig barndom. Mm. Hade du en lycklig barndom? Ja, det vill jag påstå. Inga trassel eller sådär. Skilsmässa, det är ingenting som har präglat dig. Det vet inte. Det finns säkert psykologer som tycker att det har präglat mig. Men jag, så här, jag tycker att det var kanske rätt tid att separera om man nu skulle göra det. Därför att jag var inte så gammal så att jag liksom reflekterade så mycket över det. Det är klart att det var lite jobbigt att inte ha både mamma och pappa hela tiden hos sig och sådär. Men mycket mer än så var det inte. Jag trodde det skulle vara betydligt värre om man hade väntat 5 år. När man är i en mer känslig ålder och förstår mer och sådär. Så att, nej, jag tror inte att det har präglat mig. Jag har alltid haft bra kontakt med både mamma och med pappa. Det finns ingen ovänskap mellan dem på något sätt. Så att, ja, det har haft en bra uppväxt även trots det där. Mm. Vad är det i Sölvesborg du växte upp i? Och vad betyder det där du fortfarande bor? Vad betyder Sölvesborg för dig? Många saker, men framförallt betyder det trygghet. Jag känner mig trygg där. Både fysiskt och rent mentalt, att det är liksom, det är hemma, där har jag mina, även pappa då har nu flyttat på andra sidan gränsen, så han bor också i Sölvesborg nu, och nästan hela min familj är där. Har en bror som har flyttat då andra sidan gränsen till Valje igen. Men i övrigt så är alla andra där. Det verkar man väldigt nomadiserande för mig. Ja, men lite så. Ja, även om det då är, ja, det är ju sträckig så över 30-35 år. Så att det är ju, ja, det är inte så att vi flyttar hela tiden. Du är idrottsintresserad? Ja, det är jag. Så mycket det går nu för tiden. Ja. Så det är ju, jag har spelat fotboll hela mitt liv, höll jag på att säga. Men nu är det väl inte ens halva livet, om man ser det så. Men jag spelade fram till jag var 20, någonting sånt. Golf har jag spelat i omgångar. Aha. Vad har du för handicap? Nu har de höjt mig igen, äntligen. Jag, för 15-20 år sedan så hade jag 7-8, någonting sånt. Idag, du var singelhandicap? Ja, det har jag varit. Och jag kämpar febrilt för att hamna där igen, men ändå så höjs jag. Så nu är jag på 14, någonting. Aha. Men det, jag spelar inte på det heller. Lirar du på Sölvesborg? Ja, det är en otroligt vacker bana. Det är en fantastiskt fin anläggning. Ja, väldigt populär bland gästerna, måste jag säga. Så att, och den blir bättre och bättre. Jag är stundtals i Sängstad, ganska mycket i Sängstad. Jag spelar på Karlshamn uppe i Mörrum. Det är också väldigt fint. Det är ju den riktiga banan i Blekinge, skulle jag säga. Karlshamns gamla, den är cool. Alltså. Ja, den är väldigt, väldigt fin. Ja. Jaja. Följer du Mjällby i fotbollen då? Ja, det gör jag. Inte var du förbannad i höstas när de ja, var nästan uppe? Alltså. Jag var där. Jag var på Ullevi. Och vi var ju... Jag hade min 4-åring med mig också. Han var ju... Jag tänkte, hur ska det här gå nu? För han är ju ganska otålig. Och sen 90 minuter, han klarade det fantastiskt bra.
Men så blev det förlängning. Jag har försökt förklara för honom på något sätt att ja, nu förmodligen blir det straffar också. Och så gör de där förbannade göteborgarna ett mål i vad det nu blir, 190:e minuten eller något sånt. Så det, ja, det var inte kul hemresa. Det är andra gången dessutom som jag är där och ser en kvalmatch mellan Mjällby och Örgryte som jag får åka hem sur. Ja, det var det är lite tradigt. Ja. Mm. Du, i skolan, det sägs du gillar teater och spex. Var du kul kille? Var du klassens clown? Nej, det tror jag inte att jag var, men det får andra svara på. Jag kan clowna mig, absolut. Men du är musikalisk, du spelar klaviatur. Det är två olika saker, att man är musikalisk och spelar. Jag har inte trott att de hör det ihop. Jag tror att jag är ganska musikalisk, men jag kanske både har lagt mer tid på mina pianolektioner och läxor under barndomen. Men ja, nu spelar jag. Det är roligare att spela utan pianolärarinnan än med, man säger så. Det kan jag tänka mig. Bandet har det väldigt lite söta namnet Bedårande barn. Ja, tycker fint. Du att det håller? Eller? Absolut, alla gånger. Okay. Vad är det för favoritmusik då? Är det något speciellt 80-tal? Ja, men jag gillar 80-tals disco och så, men det är inte det. Det jag lyssnar på mest, det är det som man skulle kunna sammanfatta i begreppet hårdrock. Faktiskt, jag faktiskt på en hel del konserter och spelningar. Sweden Rock, som jag gärna slår ett slag för, som är ju, finns hemma i Sölvesborg varje år. En av Nordens största musikfestivaler är ju en, jag lägger alltid en stor lucka i kalendern den veckan. Gärna med ett års varsel så att mina medarbetare vet att planera inte in någonting den veckan, för då ska jag göra annat. Den allra första Sweden Rock var ju faktiskt i Olofström innan man flyttade ner till Norge. Mm. Och i den allra första festivalen där var jag faktiskt med och spelade som förband till Nazareth med Steve and the Lloyds. Mm. Den du. Den är svårslagen. Detta var alltså 1992. Jag strax hör kriget. Mm, exakt. Jag har bildbevis på det också. Jag måste också säga att festivalen flyttade via Karlshamn till Sölvesborg. Ah, det gjorde den kanske. Ja. De hade ju faktiskt 25 års jubileum förra året, ja. Eller för 2 år sedan. Ja. Ditt politiska intresse, det började med att du gick med i Moderat skolungdom. Vad har du för gemensamt med Moderaterna? Ingenting. Vad gjorde du där då? Nej, men vi säger. Det är klart, jag har nu något gemensamt med alla partier. Att jag hamnade där, det var mer, jag tror som väldigt många andra i både min generation och tidigare generationer, att man gick med i MUF, eller MSU då, som det var för oss lite yngre. För att de hade en lokal som mer eller mindre liknade en fritidsgård där man kunde ha fester och träffas och titta på film och röka cigarr gjorde vi. Och vi gjorde massa roliga saker. En gång så, allt utom politik. Ja, en gång var jag faktiskt på en föreläsning om kärnkraft. Halva var jag på. Jag var emot kärnkraft på den här tiden. En ganska radikal motståndare. Det är jag inte idag. Så att jag gick för jag blev så provocerad. Det var det hända som seriösa MUF-event jag deltog i. Hur hittade du Sverigedemokraterna? Ja, men lite via den tiden. Alltså, nu pratar vi höst 94, valhösten. Det var dessutom två val den hösten, dels till riksdagen, sen var det den här folkomröstningen om EU senare på hösten. Och, i skolan så blev det ju så, då, jag vet inte, jag gick i nian, kanske åttan, något sånt, och då börjar man ju prata politik och man får välja parti och det blir lite polariserat i klassen och sådär, att man väljer parti. Och jag visste inte så mycket egentligen, men jag visste att jag var inte kommunist. Och det var liksom det man var, eller så var man inte kommunist och då var man någonting annat. Och då gick jag med i MUF-gänget. Liksom, sådär. För att det var liksom bättre än att vara kommunist. Men sen... lite tunn förklaring. Jo, det är det ju, men det var på den nivån. Att man går med i någonting för att de inte är det. Ja, men det är sant. Okay. Men sen så kom ju den här omröstningen om EU då, senare på hösten. Och då kände jag att jag kan inte vara med i Moderat skolungdom som så kraftigt propagera för ett svenskt EU-medlemskap när jag själv inte alls är för det. Och då letade jag efter något annat. Då var det ju Miljöpartiet och Vänsterpartiet var ju de två partier som var tydligt emot EU.
Och jag var ju inte kommunist, så att det gick ju inte att gå med där. Och då letade jag, och till slut så hittade vi i Gula sidorna på stadsbiblioteket ett telefonnummer till Sverigedemokraterna och ett faxnummer hade de också. Och jag faxade då tillsammans med några kompisar en slags intresseanmälan. Vi vill gärna veta mer. Alltså det här var ju före internet liksom. Det var ju inte så lätt att få veta någonting. Och sen gick det några månader och sen fick vi ett informationspaket med partiprogram och lite annat. Och jag tyckte det låter ju helt okej. Okay. Och då blev jag så småningom medlem i partiet. Mars 95 tror jag blev medlem eller något sånt. Om man säger sammanfattar så gick det ganska snabbt. Du blev ordförande i ungdomsförbundet och 2005 blev du partiordförande. Du hann också med en hel del akademiska studier, bland annat statskunskap, ekonomisk historia, filosofi och nationalekonomi. Om du inte hade blivit politiker, vad tror du hade blivit då? Jag ville bli journalist. Faktiskt. Men sen började jag träffa en massa journalister. Varför var det roligt? Jag omvärderade det när jag började träffa en massa journalister. Så det är inget som jag strävar efter längre. Men det är inte med journalister som är politiker. Det finns bra politiker och dåliga politiker. Det finns bra journalister och... Absolut. Ja. Jag känner jättemånga bra journalister. Så, absolut. Men jag betraktar inte dig primärt som journalist dock. Jaså, utan det är faktiskt det enda utbildningen jag har. Jo, jag vet det. Men det är jag, ja. Men jag vet inte. Alltså, min så att säga, grund är statsvetenskapen. Mm. Vad blir man när man har en examen i statsvetenskap? Ja, man kan jobba som tjänsteman åt någon politiker, eller så kan man jobba som lobbyist eller... Ja, eller på UD kanske. Och inget av det där känner jag, för jag var ju engagerad i Sverigedemokraterna liksom ändå. Jag hade inte riktigt kanske passat på UD. Nej. Med den politiska bakgrunden och så. Så att jag har inte funderat så mycket över det. Jag tror att jag, med facit i hand och utifrån det jag gör idag, som är ett ganska abstrakt jobb jag har idag. Alltså det, man fattar massa viktiga beslut varje dag, men det är sällan du ser något så här omedelbart resultat av det. Det kan jag sakna. Att mina pappa är hantverkare till exempel. Jag skulle gärna ha någon sån. Så att man kan, nu har jag gjort ett badrum här. Åh, vad fint det blev. Det hade varit skönt. Då anknyter vi då direkt till där vi var. Vi pratade om hur du hittade Sverigedemokraterna och att du så småningom blev partiordförande. Och man kan säga efter några... trevande år så är ju Sverigedemokraterna en framgångssaga, alltså, som nu i senaste valet 12,7% va? Och nu är opinionsmätningarna pekar på 18% ungefär. Samtidigt är ju, kan man säga, att det här är ju ett parti som har blivit ganska kontroversiellt och det har stormat och för några år sedan så drabbade ju också dig och din familj i form av trakasserier och så vidare. Och jag vet inte om det är som ledde till det, men du blev utbränd naturligtvis. Har det förändrat ditt sätt att leva, att du blev sjuk? Jag önskar jag kunde svara så här odelat ja på den frågan. Mm. För att man borde så här, ja, förmodligen förändra kostvanor och träningsvanor och sånt. Och det gör jag väl i perioder förvisso. Men ja, det har förändrat mitt sätt att... För det måste ändå vara en oerhörd klocka som ringer. Alltså, ja, för det är, jag har ju vänner som också har drabbats. Och det är ju väldigt smärtsamt. Alltså. Mm. Men nu tror jag att jag sjönk inte riktigt så djupt som man kan göra. Därför att jag såg det här i någorlunda tid. Och tog ett halvårs vila, koppla bort allting och sen kände jag att jag hade energi igen och viljan och sådär. Men det är klart att man måste förstå lite vad det beror på. Då hade man ett halvår på sig att fundera kring. Och det finns inte en förklaring. Det här som du tar upp med trakasserier och det yttre trycket, så det är ju en sak. En annan sak är ju ett inre tryck. Alltså att man är aldrig på rätt ställe någonsin, utan det är alltid någon annan som förväntar sig att man ska vara någon annanstans eller tycker att man borde vara det. Och det skapar stress. Och sen finns det naturligtvis också arbetsbelastning, ett supervalår med två valrörelser. Jag gick verkligen all in, bokstavligen. Händer det att du funderar på att lägga av? Inte seriöst, nej. Nej, inte seriöst så att jag liksom på riktigt övervägde det. Men det är klart att
jag kan väl fundera lite varje dag på vad det man håller på med ibland. Jo, när man drabbas av det är på en annan nivå. Nej, men det är klart att så här, jag sa redan då, samma dag som jag som offentliggjorde att nu ska jag vara ledig, att att jag gör det här för att jag ska kunna komma tillbaka. Så det var hela tiden ambitionen. Sen är det klart att alla dagar är upp och ner, och i synnerhet i en sån situation. Så. Du, en av våra följare, Annika Blom, hon skickade in ett förslag att alla partiledare skulle göra en hemläxa och att man skulle beskriva sitt partis ideologiska hemvist med 20 ord. Och du sa omedelbart max 20 år, sa du. Och Jona, du har gjort din läxa. Ja, ja, det har jag. Kan du den utan till? Ja. Ah. Ska, behöver vi räkna orden? Varför vi räknar? Nej. För att det inte blir mer än 20, men du garanterar att det inte är mer än 20. Okej, okay. Då får vi göra här Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas ideologiska hemvist med max 20 ord. Sverigedemokraterna är ett socialkonservativt parti med en nationalistisk grundsyn. Punkt. Tack. Ja. Var det det hela? Ja, jag tycker det sammanfattar väldigt väl. Sen låter att man kan prata i, man kan skriva tjocka böcker om det och så, men jag tycker att det verkar är svårt att skriva tjocka böcker om de fyra orden. Ja. Men då har man möjligtvis rätt. Då är det nämligen så att en som då har i alla fall förstått det här, det är en av dina väljare som vi har som gäst här. Jag måste säga Sven, Sven Alarik Melander, jag tycker att du har går över gränsen i det här samtalet som du har med Jimmy nu, och att du, Sven, väljer att presentera mig som väljare. Alltså där tycker jag att du, nog för att det ska vara högt i tak, Sven, men där går gränsen. Det måste finnas gränser för hur man formulerar sig om andra människor. Jag är ingen väljare. Jag behöver inga val för att välja. Jag behöver inga nyval eller omval eller riksdagsval. Jag har röstat, ska jag säga, på Sverigedemokraterna så länge jag kan minnas. Jag behöver inga val för det. Det är vansinne. Ska vi inte ha några gränser för vad man kan säga till varann, Sven? Alltså det är ju som jordglobar. Jordglobar är föredömliga. Föredömliga utritade gränser. Till exempel Afrika, där det är kloka, välsinnade män som har ritat ut skarpa gränser mellan länderna. Den sortens gränser ska man också ha när man pratar om andra. Ska man börja snurra snabbt på den här jordgloben, menar du, Sven? Så att man inte ser några gränser längre. Usch! Jag skäms. Förlåt. Alltså, jag ber så hemskt mycket om ursäkt för detta övergrepp. Förlåt, jag kände faktiskt inte igen dig först, Jimmy, när jag kom. Fast att jag har röstat på Sverigedemokraterna så länge jag kan minnas. Jag trodde nämligen det var Ulf Kristersson. För att enda anledningen att Ulf Kristersson blev vald till partiordförande för Moderaterna i höstas är ju att han påminner lite om dig. Obekräftade ryktespridare har faktiskt låtit meddela att Ulf Kristersson börjar odla skäggstubb. Och han är i detta nu, så var han på väg till Sölvesborg för att ta lite enklare språkkurser för lite mer rullande här så där. Men Moderaternas lokalsinne utanför tullarna är ju inte så bra. Så han hamnade inte i Sölvesborg utan hos Andersborg, och där kan du gå hur som helst, det får vi se. Nu jag är väldigt glad att det är du som är här istället, och jag vill också anmäla mig frivillig. Jag tillhör nämligen hemvärnet här på Södermalm, och vi står redo om det behövs rensas upp här på Södermalm. Det är mycket brott här på Södermalm, på Sös till exempel, det är massa brott bara nu idag med all snö. Och sen måste jag säga, jag vill också ha lite medlidande, för att jag blev väldigt ledsen, Jimmy, när Annie Lööf kallade dig för klimatförnekare. Jag ska ta upp det med henne när hon kommer hemma, för att jag blev väldigt ledsen. Det vet ju alla. Klimatet i riksdagshuset är inte alltid så bra. Så är det ju. Eller som vi säger, vi sverigedemokrater, solen går inte alltid upp i söder. Ja, nu förstod du där borta. Ja, det var ju bra i alla fall. Men apropå klimatpolitiken, så Sverigedemokraterna har ju sagt att klimatpolitiken är en global utmaning. Och det är precis vad jag tycker också. Det vill säga, med global utmaning menas att det där får ju någon annan göra. Varför ska Sverige göra allt hela tiden? Vad gör Liechtenstein till exempel? Eller Zambia? Rhodesia?
Alltså det kan inte vara vårt ansvar i Sverige att minska utsläppen. Däremot kan vi minska insläppen och så jämnar det ut sig, tänker jag. Så tolkar jag det i alla fall. Och så håller jag med om den här humana flyktingpolitiken. Jag tycker den är så bra. Det här att man hjälper flyktingarna på plats. Problemet är ju att de inte är där. De har ju flytt. Ja, men, och problemet är ju bara att om de var där de borde vara, då är de ju inte flyktingar. Så jag tror faktiskt att den här flyktingfrågan, ibland undrar jag om inte det är någon slags konspiration alltihop. Inte undra på att vi blir tagna på Schengen av alltihop. Det som jag till sist bara skulle vilja säga innan jag överlämnar det är att det finns så mycket förutfattade meningar om Sverigedemokraterna, att Sverigedemokraterna skulle vara ett missnöjesparti. Jag är så nöjd. Jag är den nöjdaste väljare som finns. Det tråkiga är ju att alla andra partier har tagit era argument. Det enda som finns kvar är ju rötterna och nötterna. Det jag kan sakna är liksom när det var mer raka rör i Sverigedemokraterna. När partiprogrammet inte fanns i tjusigt formulerade PDF-filer, utan när det bara låg där enkelt tillgängligt på avpixlat och Flashback. Det var mycket enklare då. Och den här nolltoleransen mot rasism, vad går det ut på? Vad ska vi vanliga, hederliga rasister rösta på? Jag tycker det är vansinnigt. Ja, jag tycker kanske att jag saknar lite av det där ljuvliga tillåtande som fanns hos Sverigedemokraterna när vi låg och skvalpade där kring 0,02%. Nu när det har kommit väljare här, 5, 12, 18 säger du procent. Det här med att andra väljare kan vandra in i vårt parti hur som helst och ta vårt parti. Vad är det? Det är så dags att komma nu. Var var de 1988 när de hade behövts? Hade de 18% funnits då? Då hade vi kunnat förändra det här landet i grunden. För länge sedan. Flera av oss faktiskt, om jag ska vara ärlig, flera av oss som har röstat på Sverigedemokraterna har ju faktiskt beviljats amnesi. Så jag kanske inte ska säga mer. Adjö. Vi säger tack så mycket till Andreas T. Olsson som ni normalt sett träffar på Dramaten eller kanske tillsammans med Henrik Dorsin på Oscarsteatern. Nu har vi kommit fram till det som vi kallar för, nu tar jag fram min lilla maskin. Jag kommer fram till det som kallas för obekväma kvarten. Nu håller jag den här så här. Ja. Det är där jag alltså på ett oförskämt men charmigt och inställsamt sätt ställer alla de frågor som inte du vill svara på. Ja, det är klart att du gör i alla fall. Du, häromdagen läste jag i Blekinge Läns Tidning att 11 av 13 styrelseledamöter i Sverigedemokraternas avdelning i Sölvesborg ställde sina platser till förfogande och kvar blev du och din sambo Louise Eriksson. Hur gick det till? Det där är faktiskt fel. Det var jag och min moster som blev kvar. Förlåt mig. Det var du och din moster som blev kvar. Ja. Nej, alltså det är lite så i valtider. Att man kan... Ja, ofta i ert parti i alla fall. Ja, alltså det är många partier som har problem i dessa tider. Så sen var det här ett väldigt drastiskt sätt att hantera. Det får man nog säga, ja. Och jag tycker att det var väldigt... Men blev det inte ensamt när ni satt kvar där ni två? Vi har inte haft några möten än. Men det ska väl förhoppningsvis komma tillbaka då nya människor om en månad ungefär. Så väljer vi nya människor till styrelsen. Så. Jag kan säga det, alltså Sölvesborg är partiets medlemstätaste förening. Ja, och säkert det mest avhoppade också just nu i alla fall. Ja, fast det är ju i styrelsen. De här personerna hoppar ju inte av partiet. De sitter ju fortfarande kvar på sina uppdrag i kommunfullmäktige och i nämnder och sådär. Så att det här handlar nog mer om synen på hur organisationen ska skötas, missnöje mellan enskilda personer. Men det var personer. En personfråga. Det var en person som de inte gillade. Ja, okay. Och då kan jag tycka att man kanske kan hantera det mer vuxet. Ja. Ni är för vinster i välfärden och det gäller även skolorna. Tror du att dina väljare tycker att det är okej att riskkapitalister tar miljarder av skattepengar och flyttar till skatteparadis? Nej, det tror jag inte. När du formulerade på det, oförskämda men väldigt trevliga sättet, så är det ju liksom... Det är inte det. Alltså att vara för vinster i välfärden, det är liksom... Jag skulle inte uttrycka det så. Det är inte det primära. Men jag tycker att
Företaget som städar skollokalerna, de får göra vinst. Det, jag känner inte till någon utom möjligen någon kommunist eller Jonas Sjöstedt kanske som ifrågasätter det. Om du äger skollokalerna så får du ta ut hyra och göra vinst. Men om du undervisar eleverna så, så får du inte göra det så bra så att du faktiskt kan få en vinst i ditt företag så du sen kan ta ut. Jag tycker det är ett märkligt resonemang för det första. För det andra är att jag tycker inte att de här övervinsterna som vi pratar om idag, det är ju det det här handlar om, att riskkapitalbolag överhuvudtaget är intresserade av välfärdsverksamheter. Det är ett problem. Då måste politiken agera. Vi ska ställa högre krav på vad man ska prestera innan man kan ta ut vinst. Då kommer inte riskkapitalisterna vara särskilt intresserade. Det är så man löser det. Tycker du att Zlatan Ibrahimovic är osvensk? Zlatan Ibrahimovic är hyllad av hela etablissemanget och större delen av svenska folket just för att han är osvensk. Men det har ingenting med hans nationella tillhörighet att göra, utan det handlar bara om att man uppskattar honom för att han, liksom, han är inte som den vanliga blyge svensken, utan han är mer så här rakt på och så, lite kaxig. Framförallt är det väl för att han är en duktig fotbollsspelare? Ja, jo, absolut. Ja. Det är han ju såklart. Även om han inte spelar i Mjölby så måste man helt känna det. Hela den här diskussionen kring Zlatan och så, jag tycker det är helt ointressant hur han betraktar sig själv. Men om vi pratar istället om ordet svensk och osvensk, för det är väldigt intressant, för att någonstans har blivit så att någonting, när någonting är bra så är det osvensk. Mm. Oh, han är så trevlig, han är så utåtriktad, han är så osvensk. Och sen säger man då när någon är lite trevlig, ja, typiskt svenskt. Mm. Varför har det blivit så? Ja, men det är det. Om vi då bara återknyter till Zlatan så är ju det ju det det handlar om i väldigt hög grad. Att och jag tror att det är det mest svenska som finns. Det är den här liksom självföraktet eller ödmjukheten, jantelagen och så vidare. Allt det där kommer ifrån det. Är vi tråkigt folk? Nej, jag tycker inte vi är så tråkiga. Vi har ju dig till exempel och en massa andra som lider upp folkhemmet. Är vi ett folk med dåligt självförtroende? Ja, både och. Tror jag. Alltså att vi har en historia av att vara väldigt så här, intresserade av andra kulturer. Att vi är väldigt snabba här. Snabbare än de flesta andra länder i Europa att ta till oss kulturinfluenser från det land som just nu dominerar världen och så. Men samtidigt så är vi har ju presterat väldigt mycket. Vi har mycket att vara stolta över också. Absolut. Så att jag förstår inte det, men jag brukar säga det till mångas förtret att jag gillar jantelagen. Alltså jag tycker den är bra därför att det bygger liksom inte de här avarterna av jantelagen, men synen på att man ska vara lite ödmjuk, man ska vara lite kollektivistisk, man ska jobba i lag. Laget före jaget och så vidare. Det är de svenska egenskaper som jag uppskattar mest, tror jag faktiskt. Men det finns ju också en begränsande effekt i det. Ja, och det är ju den här avarterna av det då. Men i grunden tycker jag att det är ganska sympatiskt faktiskt att vi inte springer runt och slår oss själva för bröstet hela tiden, utan att vi liksom vi vill jobba tillsammans för ett bättre samhälle eller för att vinna fotbollsmatcher eller vad det nu är för någonting. För ungefär ett år sedan så kallade jag er på min Facebook-sida för landsförrädare, du och Mattias Karlsson, för att ni hade skrivit en artikel som kastar skit på Sverige i en amerikansk tidning. Men vad är det för fördel med att baktala sitt eget land internationellt? Jag delar ju såklart inte den beskrivningen, utan det är ju snarare så att... Jag är inte förvånad heller. Det är väl snarare så att det har under väldigt lång tid skapats problem i Sverige, strukturella problem som har lett till segregation och utanförskap och alla sådana här saker. Och diskussion kring det i Sverige har man inte fått lov att föra. Och det menar jag är det stora problemet här, att det här, man har lagt locket på. Till skillnad från många andra länder där man har fått diskutera de här problemen. Det vi gjorde i den här artikeln, det var ju i grunden ett svar på en debatt där jag tror att i grunden var väl att Donald Trump hade sagt något mer eller mindre begåvat om Sverige. Och då ville vi liksom på något sätt balansera bilden som det svenska etablissemanget gav, där man sa att ingenting av det som antyddes i det som Donald Trump sa stämmer, medan vi menar att en hel del i grunden faktiskt är korrekt. Man måste kunna prata om problem för att sen kunna lösa dem. Ungefär så. I en artikel i Expressen så skrev du att sammanhållningen i Sverige måste stärkas.
Jag förstår inte riktigt hur du menar med det. Alltså, för jag menar att du menar någon sorts... Det innebär det att jag måste känna en väldigt samhörighet så att säga, med människor andra människor i Sverige bara för att de bor i Sverige eller talar svenska. Jag menar, det finns ju, oavsett så är det människor som inte, de tycker om en musik som inte jag gillar. De tycker om andra kulturutnyttjar som jag inte, de sysslar med saker som jag är ointresserad av. De bor på ställen som jag inte vill åka till. Och de flesta av dem hejar ju dessutom på fel fotbollslag. Mm. Men jag menar, vad menar du med att vi ska stärka sammanhållningen? Just det. Att man måste förstå det, man måste respektera det. Att vi men är olika. Hur? Men att det också finns sådant som håller oss samman. Till exempel att vi kan ju sitta här och prata med varandra och vi pratar samma språk. Vi har förmodligen ungefär samma historiska referensram att förhålla oss till. Mm. Vi har, men det är där ju. Ja, men det är ju ett starkt band. Jag känner ju till din golfbana och så vidare. Ja, men det är väl inget som... Hur ska man stärka det? Finns ju, det är väl någon sorts... Ja, men man kan inte förneka en kärlek till kanske det som är hembygden eller mor och far eller whatever. Men... Exakt. Och problemet nu har hur ju varit då att vi det? Det gör vi genom att vi vågar tala om det. Att vi tillgängliggör det för de som inte är en del av det. För det är det som är problemet idag med integration och segregation och allt vad vi pratar om. Mm. Det är ju därför att det har kommit hit väldigt mycket människor under de senaste decennierna. Ja, men alltså vi pratar om dem. Nu är jag med dig då för att jag menar sammanhållningen... Ja. Ja, men alltså ska vi kunna hålla ihop landet så måste vi ju... bygga en gemensam identitet igen som jag menar att de andra partierna har förstått mer eller mindre. Det är det det handlar om. Okej, nu förstår jag det bättre. Jag tycker vi du verkar väl glad för det. Nej, jag tyckte att det var väldigt roligt sagt. Ja, men det tar lite tid därför att det är ju därför att det talar om så explicit om Sverige, va? Och jag menar, har vi ju väldigt, väldigt olika syn på de människor som kommer hit. Va? Och vad är skyldigheter, vad är rättigheter, hur ser vi ut som nation? Och väldigt många, och det är ju det också som i alla fall är mitt sätt att säga det. Vi har ju också väldigt olika syn på sådana saker. Och det är det jag menar att jag ville att du förtydligade det här med sammanhållning. Och jag tyckte jag fick ett bra svar. Ja, men bra. Så jag är glad över detta. Bra. Då är jag också glad. Så då när vi har svarat där som är obekväma kvarten så får man alltid en present. Oj. Det var väl inte så farligt. Det är inget sådant om det är lite hos tandläkaren. Nej, vad fan tror du? Nej, jag vet inte. Det här är ju ett seriöst program som pratar om politik. Nej, det är en kokbok som jag har skrivit som heter Upp i vikt, kvickt och den kan du behöva. Ja. Ja, så är det. Bara en sån sak. Häftigt. Ja. Tack och så hemskt mycket. Då går vi över till nästa sak och det är nämligen det flanellografen. Mm-hmm. Och då ska du få de här. Det är nämligen så att det finns 9 stycken ämnen, du får de här. Och det är väl en som är tom. Och om du har någon, om du vill skriva dit något själv så får du göra det. Jag ska be dig rangordna det här är alltså 9 stycken olika ämnesområden. Mm. Efter vad du tycker är viktigt inför höstens riksdagsval. Och jag håller upp flanellografen så här. Och sen får du... Vill du skriva till ett tionde eller du? Nej, alltså, jag har faktiskt inte kollat vad det står än. Så det är lite svårt att veta. Men okay. jag lämnar den här så länge. Ja, gör så, du det? Och så kör vi här. Sådär. Integration. Sådär. Jag hade ju något annat här. Ja, vi väntar med den. Sådär. Sådär. Alltså du är lite flink, du har ju jobbat med flanellograf innan, va? Det ser man ju. Ja, jo, men verkligen. Jag har aldrig hört ordet innan, tror jag. Jaså? Men sån här... Du är för ung. Kardborr-tavla har jag jobbat med tidigare. Okay. Nu ska vi se. Integration, invandring, sjukvård, trygghet, pensioner... pengar i sig i hög grad. Så. Och äldreomsorg, det hänger lite ihop, men ändå inte. Jag är väldigt glad att man skiljer på det, för det är sällan vi gör det. Uh-huh.
Arbetsmarknaden är ju också rätt viktigt. Så det hänger ju också ihop, och det är väl lite min poäng här någonstans. Så att... men vad fasen. Miljön, den hamnade där också när Ebba Busch tog. Hon hade också den långt ner. Mm. Det är ju inte speciellt för att du har integration och invandring. Det är ungefär som Gustav Fridolin sa, han satte miljön över så att om inte vi fixar miljön så... Då är det meningslöst med allt det andra. Och är det ungefär det, om vi inte fixar integration och invandring, så det är det största problemet i Sverige idag. Ja, alltså det har ju att göra med det här med sammanhållningen som vi pratar om. Att om vi inte får ordning på synnerhet och integrationen, så ja, då är det klart att det inte är meningslöst. Men det påverkar ju våra möjligheter att göra allt det andra. Jag menar, sjukvården vi har idag är inte dimensionerad för liksom den befolkningsökning vi har haft. Det är ett skäl till att den ser ut som den gör. Och ska vi då ha ytterligare liksom, kanske 500 000 invandrare på 10 år, vilket de andra partierna tycker, då förstår jag inte hur man tänker om man ska få ihop allt det andra. Så att det, inget här är ju isolerat från det andra egentligen. Absolut inte. Och det ska vi också säga då, va? Att vi är väl medvetna om att det är vi som har bett partiledarna att de ska rangordna de här. Men jag menar, det är ju också en liten, inte lek, men det blir ju, eftersom alla de här ämnena är ju, och det är ju alla partiledarna också medvetna om, är ju viktiga. Va? Så att du inte gör det här till någon så att alltså, ni bryr inte om miljön, för det är inte det det handlar om. Däremot är det lite undan över skola och utbildning. Mm. För det här är ju mer, tycker jag, sån här att lösa det som är för dagen. Men någonstans så är ju kanske skola och utbildning så grunden till mycket. Den har ju även, den har med polis och brottslighet att göra, den har med integration och invandring att göra och så vidare. Att det ändå tycker att den är... Hur pass viktig är den? Ja, den bara tala om den. Den är viktig. Den är jätteviktig. Och precis som du säger, den alltså, i vår valplattform som vi presenterar nu, så är det klart att vi har ett avsnitt som handlar om skola och utbildning. Men vi har också konstaterat att det går in i allt här. Alltså, det handlar om, ja, inte minst arbetsmarknaden. Det är klart att där är det ju den mest avgörande delen för liksom kompetensförsörjning och sådana saker. Det är helt avgörande för hur vi ska klara integrationen. Vi behöver utbilda fler inom sjukvården. Vi behöver utbilda fler poliser. Vi behöver utbilda fler pensionärer, håller jag på att säga. Men däremot så behöver vi ju, säger man då, vi behöver jobba mer för att klara pensioner och klara välfärden. Och då har de andra partierna löst det genom att höja pensionsåldern. Medan vi menar att vi, ja, det kan man förvisso diskutera. Men det vi framförallt borde diskutera, det är ju att sänka etableringsåldern på arbetsmarknaden. Och då är ju skola och utbildning helt avgörande också. Så att, ja, allt hänger ju ihop. Liksom, men det kan ju vara så att man berör det inom andra ämnen. Tittar man tillbaka några år så är det ju ändå, så är ju integration och invandring den stora frågan för partiet. Nu har ni ett valmanifest. Tycker du bland annat att det är lite besvärande att man ofta talar om det, att ni inte alla de andra idéerna hamnar i skuggan av det här, att det är ett övriga det programmet, eller är det egentligen ganska bra eftersom det är väldigt mycket som intresserar era kärnväljare? Ja, men det är både och. Det har varit bra för oss att vi har haft en väldigt tydlig profilfråga som vi har varit helt ensamma om. Det är ju därför vi har liksom nått de nivåer vi har gjort. Samtidigt så tror jag inte att vi hade gjort det utan bredden. Och att vi också, sen vi kom in i riksdagen inte minst, har breddat oss väldigt mycket. Därför att det är nog en förutsättning för att nå de... Alltså 4% kan man få. Det är ganska, i princip vilken galning som helst som får utrymme skulle kunna få 4% av rösterna. Säg det till Ebba Busch. Jo. Jag ska göra det faktiskt. Jag hörde att jag ska vara lite task, men man har döpt om 4% spärren till Bushhållplatsen. men att däremot komma upp i nivå, vi har ju varit uppe i vissa mätningar på 25, ja, nästan upp på 30% i vissa enskilda mätningar. Det kan du inte göra på en enda fråga, utan det gör du när du bygger trovärdighet också i andra frågor. Och det tycker jag vi börjar lyckas med det. Alltså när det gäller trygghetsfrågorna, alltså kriminalpolitiken, så har vi höjt vår trovärdighet hos väljarna väldigt mycket. Vi börjar vinna mark inom sjukvården.
Jag fick till exempel debattera mot regeringen i Agenda gällande sjukvården, och det är ju för att man ser oss som det tydligaste liksom, alternativet till regeringen i den frågan, och det är ju ett mål vi har haft att vi ska bredda oss inom de här frågorna. Så att, både ja och nej. För att komma men det är ju in... ganska naturligt, ni är ju ett av dem, det är ett av de tre stora partierna. Ja, så är det. Och så får ni acceptera att ni är ju väldigt etablerade. Ni kan ju inte, det är ju ingen underdog längre. Nej, ni är ju ett väletablerat stort parti. Ja, kul att du säger det. Nej, jag bara konstaterar det. Jo, det var så, och vi fick egentligen inte erkänna dem Sven Melander. Ja, exakt. Alltså, ja, nu är det, allting är klart nu. Jag tycker att det du säger är ju väldigt intressant, för att det kan ju vara svårt att ställa om mentalt för en annan till exempel. Jag håller på med det här i 23 år nu då i år. Mm. Och ställa om från att vara den här lilla konstiga typen som alla skrattar åt till att vara en liksom, av de ledande politikerna i ett av de större politiska partierna. Mm. Det är ingen självklart att man klarar den omställningen. Jag tycker att vi har klarat det hyfsat åtminstone så här långt. Du är inte rädd för att ni ska drabbas av det som Ny Demokrati, upp som en sol och ner som en pannkaka? Nej, det har vi ju inte gjort. Alltså, vi har ju även, det är klart att det finns problem. Vi är det nyaste partiet. Vi fyllde partiet som sådant 30 år här igår tror jag det var. Men det betyder ju inte att det Sverigedemokraterna vi ser idag egentligen har funnits i 30 år, utan det här är ju någonting som är ja, den vägen vi har gått nu, den påbörjades för kanske 15 år sedan. Det tar tid att bygga partier som vi gör. Vi bygger liksom som en folkrörelse, och det betyder att det kommer komma in en och annan som gör att vi kanske tar något steg tillbaka emellanåt. Men att min drivkraft i det avseendet har hela tiden varit att jag märker att det går ändå framåt för oss. Det är vi vinner mark. Liksom. Vi går vidare efter den här rangofflan i graven till lite följarfrågor alltså från Facebook. Erik Persson frågar om nu Sverigedemokraterna skulle bli största parti, hur ser du på möjligheten att få bilda regering? Ja, men alltså, de finns ju där då, om du är största parti. Sen är det klart att det beror ju på majoritetsförhållandena i övrigt. Det beror på, lyckas vi skapa ihop en majoritet i riksdagen? Sett till våra profilfrågor och sett, så borde vi kunna göra det. Men sen finns ju den här, riksdagen har ju blivit lite en sandlåda kan jag tycka i det här, att det handlar mer om vem som vill prata med vem och vem som är kompis med vem än liksom titta på sakpolitiken. Vad kan vi faktiskt komma överens om? Hade alla liksom, som Ulf Kristersson brukar uttrycka det, varit lite mer vuxna i det sammanhanget, så tror jag att vi hade kunnat bilda regering om vi var största parti. Jag tror. Magnus i Lysekil undrar varför ni slåss så mycket i ert parti. Du försöker ju städa upp i partiet. Hur trött blir du på att hela tiden dyka upp rasistiska, islamofobiska uttalanden från era folkvalda? Ja, men jag tycker inte att det är bra. Sen tror jag att man ska ha några saker klara för sig här. Det rasism och främlingsfientlighet och islamofobi och allt vad det nu heter för någonting. Det är ju, det finns ju i hela samhället. Det finns i alla partier. Men däremot så är det väl kanske så att vi har i högre grad fått in de här. Dels därför att vi har haft en svag organisation. Dels därför att vi har lyft frågor som även rasister till exempel tycker är viktiga. Och därmed så har vi fått problem med det här. Det intressanta tycker jag är hur vi hanterar det. Och vi är ganska, för att inte säga väldigt hårda gentemot de som avviker ideologiskt och så. Hur jag känner inför det, alltså jag tar det ganska vanligt, därför att en enskild individ utgör inte partiet, utan partiet är fortfarande det som partiets majoritet gemensamt beslutar, och det är någonting annat, och det är det jag får. Men det måste vara mycket roligt att prata om partiets politiken, att folk ringer och säger nu har den och den där och där sagt det och det. Ja, och det är ingen som ringer mig och säger det längre. För att jag, det, vem så, ringer de till? Mattias Karlsson? De ringer nog till pressjouren tror jag, så får de hantera det där. Så. Men, nej, men det är alltså man... Ja. Det är nästan så att jag också vill skratta åt det ibland. Att det liksom, i framförallt vissa delar av landet så har det, tack vare att det fanns ett så stort sug efter vår politik så vi kunde inte svara upp med tillräckligt antal kandidater. Och då Thomas Wassberg tror jag blir invald någonstans och massa sånt här. Alltså, konstiga människor, antingen på skämt eller då extremister som har sett en chans, som vet hur valsystemet fungerar, skrivit sitt eget namn på en valsedel och så. Många av de här som vi har hanterat är ju sådana. Det är ju inga som vi aktivt har valt att företräda partiet. Sen finns det en och annan också, men det är ju, det är, som jag ser det, undantag snarare.
Anna-Karin Maria Öhman frågar, om du hade kommit som flykting till ett land, vad hade varit det finaste det landet kunde göra för dig? Jag tycker det är en lite märklig utgångspunkt. Det borde ställas på, från andra hållet. Alltså, vad kan jag göra för alltså det landet jag kommer till? Nu är till det så flykting? Att jag har bara läst upp vad hon frågar. Jag förstår, men jag tycker att det är lite... Om du tvingades fly och hamnade i ett annat land, vad skulle det finnas som du kunde uppleva? Men det är väl att jag får väldigt tydligt för mig vad som förväntas av mig för att kunna bli en del av det samhället. Det är, tycker jag hade varit viktigt när vi nu har haft den politik vi haft i Sverige, att vi borde börjat där istället för att säga, men här har du bidrag och här har du liksom bostäder och så. Vi kunde säga, men välkommen till Sverige, men nu förväntar vi oss det här. I Sverige så gör vi så här och så här och så här och så här. Och vill du bli en del av det, du är hjärtligt välkommen. Och vill du inte det, då får du flytta någon annanstans. Den tydligheten har saknats. Den skulle jag förvänta mig. Det finaste de skulle kunna göra för dig är att tala om för dig vad du ska göra. Ja. Och hur du ska sköta dig och uppföra dig. Ja, till exempel. Olle Karlsson i Örebro. Han undrar om man kan rösta på Sverigedemokraterna om man klipper sig hos Mohammed. Ja, det. Jag tror det. Jag har inte försökt själv, men jag skulle tro att det går att lägga Sverigedemokraternas valsedel i kuvertet även om man klipper sig hos Mohammed. Men för att ändå ge ett lite seriöst svar på frågan. Det finns väldigt många människor som heter Mohammed eller som har invandrarbakgrund på något annat sätt som gör och har gjort fantastiska insatser i vårt samhälle. Och det har jag aldrig förnekat. Jag tänker inte förringa det på något sätt. Och det är heller inget problem. Tvärtom, vill man liksom bidra till vårt land, vill man vara en konstruktiv kraft här, då har man alltid varit välkommen till Sverige, och det ska man vara även när jag bestämmer. Så det är inget konstigt. Heikki Sivonen vill veta hur du kunde gå med i Sverigedemokraterna som på den tiden var ett rasistiskt parti. Det var det inte. Däremot så fanns det individer som kanske inte svarar mot de krav som jag ställer på våra företrädare och så. Tittar man i partiprogram, det allra första partiprogrammet, så det finns inget sånt. Tvärtom. SD, när det bildades då för 30 år sedan, var verkligen ett seriöst försök av seriösa krafter att distansera sig från det tidigare. Men man lyckades inte fullt ut, utan det slank med en och annan liksom extremist med konstig bakgrund, och ganska snabbt Men det finns ju, det slank med en och det fanns, och det fanns de strömningar och så vidare. Men finns det någon sorts gräns där man går över i någon sorts... Ja. Men nu kan vi inte glömma det, för det är inte det vi är i nu. Det är ungefär som att någonstans Vänsterpartiet får alltid svara på Stalins utrensningar och så vidare. Någonstans måste det finnas en politisk förlåtelse också för Sverigedemokraterna eller för Vänsterpartiet eller... Ja, jag tycker att det är utagerat för länge sedan. Alltså, är det något partis historia som har belysts utifrån det perspektivet, så är det är vårt parti. Vi har aldrig förnekat de här problemen. Tvärtom så menar jag att vem som helst som seriöst vill titta på det här ser ju att vi har förändrat partiet väldigt mycket. Sen vårt stora problem är de förlorade åren, som vi brukar kalla det i partihistoriken. Alltså 91-94. När då den dåvarande partiledningen upplevde någon slags konkurrens från Ny Demokrati som kom in i riksdagen och sådär. Och då var deras svar på det inte särskilt begåvat, att nu måste vi bli radikala, nu måste vi... Och så blev det de här tv-bilderna som vi fortfarande dras med idag, med skinnbulor och bråk i Kungsträdgården och allt vad de är för någonting. Det här stammar ifrån de här tre åren primärt. Och sen har vi fått leva med det under väldigt lång tid. Men jag tycker... att vi på ett seriöst sätt har hanterat det och liksom tagit avstånd från det som var dåligt och förändrat partiet. Vi ska göra flanellgraf igen. Nu är det mycket, mycket mindre. Nu är det bara tre stycken symboler. De här symbolerna, det är det så att den här symbolen, den symboliserar rent vatten, kranvatten. Den här symbolen är elenergi. Och den här är då internet, bredband, alltså kommunikation. Vilken av de här tre skulle du inte klara dig utan? Ja, du. Det finns ju många svar på den frågan faktiskt. För att jag vet ju att jag skulle inte klara mig utan den där. Det är jag helt säker på. Och då tänker jag att det finns ju flaskvatten. Så att då borde man ju kunna leva. I och för sig. Men jag förstår att det inte är det du är ute efter. Nej, utan det är det i ett större perspektiv. Självklart så är det så att för att min kropp ska fungera och för att jag ska överleva och sådär, så är det ju... Du får behålla den.
vattenkranen här liksom. Ja, naturligtvis. Ja. Det är ju det är ett ganska enkelt val. Ja, utan ens annars kan vi inte laga mat och inte tvätta oss och inte diska och borsta tänderna och så vidare. Hur ser du på det här att vi har tillgång till? Det är ganska självklart att vi har tillgång till rent vatten. Men är vi säkra mot alltså typ olyckshändelser eller attentat? Nej, det är vi ju inte. Alltså, det är ju tvärtom. Alltså vi är väldigt sårbara tror jag, i synnerhet när det är mycket av det här liksom, vattensystemen är ju något som kommuner sköter. Mm. Och har kommunerna liksom säkerhetstänkande, förståelse för det? Jag är inte så säker på att alla har det. En del jobbar nog väldigt seriöst med det, men jag vet ju också att som myndigheter kan vara lite oroliga ibland för hur kommuner liksom hanterar de här skyddsvärda sakerna. Nej, vi är nog inte så säkra som vi kanske tror, utan vi är lite naiva kanske. Borde den här lyftas upp alltså på höger, alltså typ på regeringsnivå eller för myndighetsnivå? Där. Den finns där. Jag är säker på att till exempel Säkerhetspolisen jobbar väldigt mycket med att säkra det där. Men att det är inget som görs på en eftermiddag kanske. Vi har ju varit bortskämda det här med just det här med att man vrider på kranen så kommer det rent vatten. Och sen är det ju så, nu upptäcker vi de senare åren att Östersund och Lund, att plötsligt är vattnet förorenat, man får hämta från tankbil eller och så vidare. Och det visar sig ju plötsligt att investeringsbehoven ligger ju i mångmiljardklassen. Och det är ju, kommunerna är ju inte beredda på detta. Så det är förvärd, det funkade därför att systemen var nya. Hur löser man det då? Det är ju investeringar. Det är bara det som går. Alltså det handlar dels om att... Men måste de ligga på kommunerna nu eller? Nej, inte primärt. Måste de inte göra det? Eller primärt gör de ju det idag. Mm. Men det är klart att vi behöver en... Och det finns ju också en strategi för liksom långsiktig vattenförsörjning och så. Och där får staten ta ett större ansvar. Så är det. Men för kommunernas del så handlar det ju om... Alltså kapacitet i reningsverken till exempel. Alltså vår befolkning har växt jättemycket, men infrastrukturen har inte följt med i den utvecklingen. Det är klart att det blir dyra investeringar. Och då är det lätt för mig att säga, vad var det jag sa då? För att ingenting i vårt land är dimensionerat för en befolkning på 10 miljoner människor. Men nu är vi där och då måste man också vara beredd att lösa det och skjuta till pengar för det. Och jag är glad att vi ändå i Sverige fortfarande har... Jag läste någon undersökning om det här med mikroplaster till exempel, och där är vi ju fortfarande förhållandevis förskonade i vårt dricksvatten till skillnad från en del andra länder och så. Så att vi är ju inte i någon riktig krissituation än nationellt, men på vissa håll i landet är vi det. Och jag hade ju själv under Sweden Rock-veckan i min lilla kommun, så det är klart att när det kommer då 50-60 000 människor ytterligare som ska tvätta av sig leran från festivalen och allt, alltså, det blir ju bevattningsförbud, och något år har man till och med fått komma med tankbilar och så för att liksom klara vatten. Det är ju ett rätt sensationellt avslöjande att hårdrockare tvättar sig. Kanske. Jag har inte tänkt på det. Då och då. Det kanske hade varit ännu värre om det hade varit någon annan typ av musikgenre som fanns där. Man vet aldrig. Mm. Ett annat problem är ju också nu att vi asfalterar allt större ytor. Och alltså man får inga recipienter, vi får översvämningar och så vidare. Är vi lite omedvetna om de här problemen egentligen? Att vi inte är riktigt beredda? Ja, alltså, både ja och nej. Det finns en väldig medvetenhet hos myndigheter, hos kommunala förvaltningar, tjänstemän som handhar de här sakerna. Men samtidigt så finns det finns andra intressen också som man tar hänsyn till och som man kanske måste ta hänsyn till också. En del kommuner som liksom har som konkurrensfördel att man är kustnära, och då nyttjar man liksom de kustnära eller tomterna för att strandnära tomter ska jag säga för att kunna locka fler invånare. Mm. Men det kanske inte är så lyckat därför att det kanske Ja, långsiktigt så jag känner ändå att det finns en medvetenhet kring de här sakerna. Sen ja, jag tycker att vi har alldeles för mycket både asfalt och betong. Man borde tänka på och inte ha det, tycker jag, av många skäl. Vi lämnar vattnet och går över till det som kallas för spaden. Du kan lägga den ifrån. Då lägger jag vattnet här, så tar jag spaden. Får du ta, ja. Det är alltså många som tycker att det är meningslöst att ställa frågor till politiker, för de svarar aldrig enkelt. Så därför har vi gjort det här ja och nej frågorna.
Och till hjälp har du fått en spade med rött för nej och grönt för ja. Det hade varit roligare om ni bytte som han hade blivit förvirrad. Som är målad med välsignad garanterat giftfri svensk färg. Och jag ställer påståendena och du svarar. Alla medborgare ska kunna svenska. Ja, det är väl bra. Ja. Återinför tjänstemannansvaret. Ja. Separata badtider för män och kvinnor i simhallar. Nej. Medlemskap i NATO. Nej. Begränsa vinster i skolan. Ja, på något sätt. Ja, du var ganska utförlig när vi pratade om det innan, så jag förstår vad du menar. Beslutande folkomröstningar. Mm. Mm. Höja skatten för att höja pensionerna. Kan man göra så? Jag tror inte att man behöver det. Det är som en kantboll. Nej, men ja, alltså, principiellt ja, jag tror att det kan, vi får kanske vara beredda på det. Även om jag tror att det just nu på kort sikt går att lösa. På lång sikt så får vi kanske det, men då ska det gå till rätt saker. Till exempel det pensionärer. Det är ett av historiens längsta ja. Ja, det var ett ja. Hårdare straff för sexualbrott. Ja. Slöjförbud. Ja, men vad betyder det liksom? Ja, att man inte får... Ja, men generellt slöjförbud kan man ju inte ha. Däremot så tycker jag inte att... att det är det, men det danska justitieministern föreslår att man ska ha burkaförbud, ja, det, generellt. Ja, ja, nej, jag tycker det är problematiskt faktiskt. Däremot så att man till exempel begränsar föräldrars möjligheter att tvinga på barn den typen av direkt kvinnoförnedrande religiösa symboler och så, det är jag absolut för. Men att ett generellt förbud mot ett klädesplagg, det är inte politikernas roll. Nej, det tycker inte jag. Men sen uppskattar jag ju inte att, liksom, att kvinnor är tvingade att bära olika typer av kvinnoförnedrande symboler. Det är en annan fråga. Ja, det är ju det, tror jag, tyvärr. Avskaffa landstingen. Ja. Fortsatt medicinsk åldersbestämning av ensamkommande. Ja. Nej, det är lite knepigt, för det är delvis fel. Tillåt medicinsk marijuana. Nej. Nej. Jag har faktiskt tre fall som är godkända av högsta domstolen. Det är inte så enkelt. Nej, precis. Det är ju såklart en levande diskussion om det där. Jag är inte så detaljinsatt. Men som parti så är det inget vi har tagit ställning för, åtminstone i dagsläget. Och den sista ja-nej-frågan. Tror du på ett liv efter detta? Är du religiös? Ja, nej. Alltså, är du troende? Jag är troende, ja. Och det varierar lite från en dag till en annan. På vem du tror på, eller? Nej, inte på vem jag tror på. Jag vet inte om man ens kan tala om att man tror på någon. Så där. Det gör jag inte. Men jag är väl agnostiker i grunden, kanske. Men samtidigt, så jag ber till Gud. Liksom. Det gör jag. När ber du till Gud? Ja, det är varje dag. Varje dag? Kvällsbön? Ja, det är rutin för mig. Men jag kan inte, det är inte för att jag på riktigt... Det låter hemskt, förlåt. Han hör dig. Ja, Gud. Även om han inte gör det, så det kostar mig någon minut. Men jag förlorar inget på det. Liksom, så det är lika bra att köra. Så känner jag. Men är det, förlåt att jag lägger mig... du behöver inte svara. Alltså. Men är det den här bönen tycker att låt min familj vara frisk och så vidare? Ja. Eller ber du om råd när du tycker det är svårt i livet? Nej. Att hur ska jag göra? Nej, ge mig hjälp? Eller? Det är inget, liksom, ingen dialog direkt. Nej. Så, utan det är mer bara att det allmänt uttrycker en önskan om... Inte som general de Gaulle, han knäböjde vid sängen och så tittade han upp och så sa han: käre kollega. Nej, inte riktigt på den nivån än. Men alla kan vi ju få hybris, liksom, och då kanske man hamnar där. Men jag har inte gjort det än i alla fall. Men du är trygg i ditt förhållande? Ja, det är jag. Jag är trygg i mitt förhållande. Men samtidigt, om någon frågar mig, tror du på Gud? Så brukar jag säga att ja, det gör jag, i den bemärkelsen att Gud är för mig en uppsättning normer och värderingar egentligen. Alltså, det är ingen metafysisk figur som bor i molnen eller något sånt, utan för mig så är det så. Kristendom och vårt kristna arv, det har liksom, har format vårt samhälle, det har format mig, det har format nästan allt jag ser i det här landet. Att plocka liksom kristendom och gudstro ur det svenska samhället, det är som att plocka
ja, vad ska man säga, äggen och sockerkakan. Alltså det går liksom inte. Så att ja, jag är troende i någon mening. Men jag är inte säker på att det i sig hänger ihop med att jag ber. Jag har inte landat riktigt i det än. Det kan vara väldigt flummigt. Det märks att du inte har landat riktigt i det. Hjälp mig någon. Då ska jag säga så här att imorgon klockan 17.00 så har vi veckans sista gäst, och det är partiordförande för det socialdemokratiska arbetarpartiet, tillika Sveriges statsminister Stefan Löfven. Och med dessa ord så säger jag tack så hemskt mycket. Det var väldigt trevligt att ha dig här. Tack, tack. Detsamma, det var väldigt kul att vara här.